Och ett stycke istest och max, så gick det? Så där. Det var nog inga rekord tror jag inte, men det är skönt att få lite värde på hur man ligger till så här, halvvägs genom säsongen. Och vet man om det är någonting man kan jobba på i snabbhet eller uthållighet eller sådär. Så det är bra att få lite värden. Ja, värden. Är det därför ni gör detta, för att få ut värden? Ja, framförallt det tror jag. Att det är kul att mäta sig lite med de andra också, men det är framförallt för egen del. Och se hur det lägger till mot värdena vi har från augusti och under resans gånger. Ja, hjälper till med hur vi ska lägga upp träningen. Hur står det dig då? Jag vet faktiskt inte. Hyfsat tror jag på långa åkningen. Sprinten lite sämre, men så är det lite blandat. Mitten någonstans tror jag. Första rundan, ett litet fall där. Vad säger du om det? Ja, jag gick in och kollade in den där skåran faktiskt innan och nämnde att det var lite dålig is, men det gick bättre andra gången sen. Men det är som det. Precis avslutade istester. Här brukar du vara en dominant. Hur var det idag? Det gick helt okej. Det var tidigt på morgonen. Försöka maxprestera, det kan vara tufft ibland. Men det är bra. Inga klubbrekord idag? Ett blev det nog tror jag. På en sprint. Godkänt? Ja, det tycker jag är väldigt godkänt. De här istesterna då, varför gör ni dem? Men det är för att mäta av åkstyrka så vi vet att vi klarar av att åka en hel match. Och samtidigt explosivitet och se vart man ligger liksom, så man kan mäta sig med något. Varför är du så här snabb då? Vad tror du ligger bakom det? Det är lite mer del av min spelstil att åka mycket skridskor. Och det är klart, då får jag lite extra träning varje gång jag kör. Matchledigt den här veckan då? Vad händer nu? Nu ska jag faktiskt åka iväg och spela med Hanals. De har en viktig match i plats som allettan. Så ikväll blir det match för mig för min del, och sen är det hård träning som gäller. Lite tankar inför den matchen då? Vilken inställning går ni in med? Men det är min inställning att vi ska vinna. Det är en jätteviktig match. Alltså, det är skillnad på att spela allettan eller att vara i fortsättningsserien sen för Hanals. Så det är absolut jätteviktigt. Är känslan där nere nu att detta är den viktigaste matchen på väldigt länge? Jo, men det tror jag nog. Det är det verkligen. Alla verkar supertaggade och det är verkligen den viktigaste matchen på säsongen. Så är det. Lycka till då. Tack så mycket.